Så jag vet liksom inte. Vem är du? Katja. Men alltså... Fan. Ja, ska jag bara köra därifrån? Vad har du gjort? Du slog mig. Nej, det där var jättedåligt. Jag ber om ursäkt. Det var inte ens jag. Det var någon annan som skrev. Nej, det ska du säga. Det var tråd, säkert. Jaha, det ska jag. Jag bara väntade på att han skulle bli klar. Men fan, vad länge det var eller? Avsnitt 5 sen 1 tagning 35. Det ska vara rätt. Det gör vi. Hej då. Hej. Precis när vi ska. Vad vill du med? Va? Jag tror inte jag fattar. Adrian, tönten som går runt och i skolan och frågar hur han mår. De ska vara här 7 minuter. Jag ser jättesned ut faktiskt, så nu ser jag den där mormen. Ska jag titta in i kameran? Jag gör så här, typ bara... Nej, inte, okej, okay, inte så. Absolut inte. Inte så. Okej, men så här. Nej, inte så. Det var fel. Men att det mer så här... Att, Jag gjorde fel. Mer så här att du säger att typ alltså Vet du vad någon skrev på min TikTok igår? Nej. Att jag hade döda ögon. Vad betyder det? Kom fram. Det var inte schysst tyckte jag. Nej. Jag tycker inte att jag har det. Okay. Nej, det har du. Dör, alltså ser jag död ut. Bra. Okej, okay, ni. Men jag förstår, Karl-Oskar. Action. Och det här kommer inte ändra någonting mellan oss. Men Erik, snälla, det var jätteonödigt. Nu börjar jag skratta. Nej, men Bibi, för. Bra. Bibi. Förlåt. Det måste bli också för. Okej. Okay. Tagning 30. Nu fattar du och gärna nu. Men det var inte ens jag. En ko. Han hade typ sagt, men vad i helvete? Nej. Ställer mig inte emot Siri och säger, det är det jag går och vänster. Nej, jag vill. Nej, det är det jag går.